3, 4, 5, 7, 135. Bingo! Oh, just det. Vi kör keps och så kör vi lite Marvel. Välkommen till Fanmail. Ja, mina damer och herrar. Nu har Mr. P5 precis kommit hem från en motorcykellektion. Och duschat. Och... Nu känner jag att det är lite sent på kvällen, den här söndag, men jag tänker att fuck it, vi ska ändå upp med ett fanmail. Eller ett, några stycken, här har vi fem stycken. Jag har också läst feedback och det var väldigt, väldigt 50-50 kände jag. Det var många som liksom, ja men det är lugnt, det är helt okej att det liksom är det många, eller så här, fem stycken ungefär hit och dit. Sen är det också många som vill att vi ska liksom ha en för en liksom, och det är väl, det är ju det jag också vill, men inte just nu, eller jag vill inte det just nu, men just nu så kommer det ju inte gå med tanke på att som sagt det är för mycket fanmail så att vi måste tyvärr börja hugga in i där. Men jag tänker att vi börjar med i alla fall fem stycken. Det är liksom inte för många och inte för lite heller. Så att det känns som en bra start på dagen. Eller ja, på kvällen. Eller natten. Nej, där fan du nu kollar på den här. Men mina damer och herrar, jag tycker vi ska hugga in i de här fantastiska breven nu. Så att vi kör i den ordningen som det är. Och så börjar vi med det här. Och det här är spännande. Börjar med att dricka oss lite för att det är fan varmt alltså. Okej, då kör vi. Dagens första paket. Oh! Ah, jag tänkte, va? Ett paket? Men det är tejpat, han har ju fixat lite custom där, men det är bra. Oh shit! Oh shit! Jävlar! Pommes frites! Oh my god, vad cool Pikachu! Skojar du med mig? Åh! Oh. Alltså, mina dömmar här, kolla den här. Den här Pikachu var ju episk, alltså. Shit, det var ju... Alltså, den borde ju fan finnas på kort, känner jag. Åh, oh, här har vi en old school Vulpix-figur. Och det var ju sån här som man fick då i de här pokébollarna. Oh my god, look at that ass. Men det var häftigt alltså. Åh, alltså kolla in. Oj, oj, oj. Ja, det här är ju fantastiskt. Sen har vi, åh, cool. My god, look at this Groudon, mina dömmar herrar. Look at it. Så sjukt fin alltså. Kolla detaljerna och allting. Det här tycker vi om. Look at that ass. Oh, you like that, don't you? You like that, don't you? Förresten, jag lägger på honom där. Och vadå, läs denna här, så den börjar vi med. Jag ska bara öppna nummer 3, 2, och så först, och sen har vi då ett booster pack som jag tror att vi ska avsluta med. Men vi öppnar, eller vi läser den här först, tror jag. Läs denna, jag lovar, jag ska. Ska vi säga. Oh, fin, fin, fin. Hej P5, jag har skickat några kort till dig, hoppas du gillar dem. Slash Erik Persson. Erik, tack så sjukt mycket. Öppna booster packet sist. Ja, jag gissade rätt. Ja! Jag skickade 2 Pokémons också. Tack för det. Fin liten note här, det tycker vi om. Tack så jättemycket Erik. Vi får helt enkelt följa Eriks lag och börja öppna här nu. Så let's go. Så Erik har skickat iväg. Let's do this. Då börjar vi här med en professors letter. Vi har en Onyx, nice. Vi har Nidoran, Potion. Inte helt fel liksom om vi ska heala någon. Heala dig kanske. Du känner lite trött kanske. Nidorino. Sen har vi Machoke. Oh my god, look at that. Och sen har vi Mewtwo-rare. Machoke. Nice. Kör vi nummer 2 här. Lite fin där, Pokémonmästarna bollar. Är det va? Hur mår ni idag? Mår ni bra? Vad har ni gjort idag? Som sagt, jag personligen har då haft en motorcykelkörlektion. Min körlärare. Och då har vi kört på bana och sådär liksom med koner och sånt och tränat på det. Tränat på krypkörning och sånt shit. Det närmar sig helt enkelt. Uppkörning och sådär, så att det är väldigt, väldigt roligt. Men nej, det var kul idag. Så det är vad jag har gjort. Vad har ni gjort? Skriv det i kommentarerna. Let me know. Nu kör vi en star med där. Vi har Staryu. Vi har Oshuat. Vi har Duat. Vi har Blitz. Vi har... Är det jobbigt när jag gör så? Ja, det är klart det är. Falkar! Det här kortet är så snyggt. Åh, där fick vi dem. Tvillingarna. Nej, men lite. Åh, nice. Okej. Men det här kortet är så snyggt. Jag älskar det kortet. Det är fint. All right, nummer 3. Here we go. Let's see. Sen har vi då också ett booster pack som avslutar det här fina grejerna. Har vi då en paint roller. I reversen har vi en sjukt fin Togepi. Togekiss i Harlow. Damn, look at that glittery. Oh my god. Oh nice, alltså dude. Och den är mint. Trevligt. Oh my god, vad glad jag blev. Shit, vad nice. Erik, så snygg. Alltså, inte Erik är kanske så snygg. Det vet inte jag, va. Men sicket kort, alltså. God damn. Pansier. Sen har vi Axew. Vi har Honedge. Cloyster. Shellder. Sen har vi Mankey där. Och sen har vi den här. Nej, fy det är ju. Nej. Nej, jag skojar bara. Men Togekissen, alltså. Oh. Den måste vi plasta in direkt. Den var jävligt fin alltså. God damn, look at that. Look at that. It's so pretty. It's so pretty, my friendo. Welcome to Nintendo.
förlåt. Okej, då kör vi Busher Packet här som är på Phantom Forces. Men här är ju tejpat så att, och lite limmat. Så att vi får se vad det finns för kort här inuti. Okej, då kör vi. Vi börjar då med en Dino i reverse. Nice, sen har vi Fletchender. Vi har Galadi Spirit Link. Vi har Meryl. Oh, Corsola, a.k.a. Carola. Väldigt fint. Vännerna. Sen har... Nej. What? Erik skojar du med mig? Erik, you fucking kidding me. Oh my fucking god. Mina damer och herrar, ser ni där? En fucking secret rare Valkanian EX. Och så med fina Exernias där i bakgrunden. Alltså jag vet inte vad alltså shit, vad ska man säga om det här? Alltså det här var sjukt. En Valkanian EX secret rare. Oh, och så Ampharos där. Men dude. Alltså skojar du med mig? Wow. Alltså Erik, wow, det här är det bland det absolut fetaste någonsin. Oh my god, sleeve that bad boy. Alltså det här kortet är så fint. Alltså shit. Alltså Erik, tack så sjukt mycket, kolla på det här. Det här var det absolut häftigaste alltså. Och så just alla figurerna och allting. My god, helt underbart. Men Pikachu, det var ju häftigt alltså. God damn, det här var grymma grejer. Oh my god, det blir ju svårt toppat senare alltså. Men vi går vidare här. Och det här är från Melvin Lantz. Det är lite roligt, han har skrivit här: öppna i video, jag lovar jag ska. Men Erik, tack så sjukt mycket verkligen. Alltså du, det där var helt sick alltså. Vilken öppning. Oh jävlar, här var det grejer. Här var det grejer. Oh jäklar, dude, look at this shit. Där är teckningar och sånt, så vi tar det sen. Ska vi bara säga, note, här har vi note. Vi har även en liten sån här som håller fast med en liten nål. Livsfarlig den här nålen alltså. Ska vi säga, oh shit, herregud, här har vi text alltså. Okej, då ska vi se här. Då står det så här: tja PFM, jag har gjort en liten present till dig. Please video. Ja, jag vet inte, ja. Hej, jag heter Melvin Lantz och tycker att du ska få lite smått och varmt Insta. Va? Jag tycker att du ska få lite smått och varmt. Tack, tror jag. Jag är lite varm redan faktiskt, men okej. Sen har du hans Instagram där, allihopa. Give him a follow, cause he's a cool liksom dude. Oj, jag höll på att glömma. Försök att rappa min låt. Okej. Den heter alltså Babyraggan, antar jag. Eller va? Ragga bebisar och massa babypunder. Ett flak blöjor i hela stan. Ragga bebisar och massa babypuder i ett flak och blöjor i hela stan. Yeah, boom. Men jag menar, du har inga rim. Du kan ju till exempel ha: ragga bebisar och massa babypuder, vi står här och rappar medans det går förbi ett litet Nej, jag bara skojar, nej, så kan vi inte säga. Vi kan säga såhär: ragga bebisar och massa babypuder, just nu går vi i skolan och vi tycker att det suger. Något sånt, och sen så kan du typ bara jag bara skojar, jag ljuger. Rapstar, nej jag skojar, ja, nej men okej, Melvin, tack så jättemycket för det. Lite rolig note där, nu ska vi se här. Jag tror nästan vi börjar med de här faktiskt, för att se vad som finns här. Oh shit, här var fina grejer. Oh jäklar dude, look at this. Alltså vilken swag. If I was your boyfriend, I'd never let you go. I could take you places. Helt otroligt, så jävla cool artwork alltså. Jag älskar detaljerna du har gjort. Du liksom klippt ut honom och sen limmat fast honom. Och det blir så typ såhär lite 3D-effektaktigt. Otroligt snyggt, verkligen. Vi har mer grejer här. Har vi min favorit, Raichu, av Melvin där. Oh my god, den här var jättefin. Alltså Raichu är ju så jävla ass. Åh, tack för det. Oh my god, så söt. Alltså på riktigt, den här måste jag visa mamma sen. Herregud, den var för bra alltså. Nu ska vi gå in på lite Busher Packs här, antar jag. Så vi får se här vad han har skickat här. Jävlar vad bra inslaget här, det var jävlar. Vi får ju nästan göra såhär. Så. Åh jäklar, här var det fina grejer. Alltså kolla det här, Pokémon, sen har vi trading card game till mamma. Oj, Team PFM till mamma. Är detta som hon ska öppna då kanske, vänta. Instagram, dadada. Hej PFM, jag heter Edvin Viren och är 11 år. Jag vill att PM ska ha en... Åh jävlar, många subs. Sluta aldrig. Hej, Ville, hej PFM. Öppna i video, please. Är detta någon annan då? Jag fattar inte riktigt. Jag förstår inte det. Vänta. Och sen har vi då two cards. You need to be 99 years old to open this pack. Gjord av Melvin. Ja, nu är det ju så att jag är ju 24 va, så att jag har ju några år kvar. Så att vi får ju helt enkelt tyvärr vänta med det här paketet tills jag blir 99. Så att vi lägger det där och så kör vi på den här istället. Nu står det ju till mamma där, så jag vet inte om hon ska ha detta. Jag förstår inte det riktigt. Alltså om hon ska öppna det, jag vet inte. Men om det är så får jag be om ursäkt, för att ja, det här är min kanal. Nu jävlar kör vi. Nej, jag skojar. Nej, men om det är så ger jag helt enkelt korten till henne sen. Om det är så det är menat liksom. Det förstår jag menar. För jag förstår inte vad du menar. Förstår du? Hej.
Okej. Okay. Väldigt bra packat måste jag säga. Alltså, det är ju väldigt imponerande. Då ska vi se vad detta är. Åh, kolla de här McDonald's promosarna. Vi har Magic Carpets och vi Scraggy. De här korten är ju väldigt fina. Det är de verkligen. Åh, vad häftigt. De är ändå faktiskt i fint skick också om man jämför med andra McDonald's promos. Det här var kul. Tack så sjukt mycket alltså. Och det här var då från Ville. Med W. Lite coolare liksom. Ja, det var trevligt. Nej, vi får öppna den här också. Vi låtsas att vi är 99. New 2017. Åh, jävlar, här är det fina grejer alltså. Väldigt, alltså det är ju väldigt bra packat alltså. Och roligt också. Jag uppskattar verkligen sånt när man verkligen lägger ner tid på det och allting. Jag ska bara säga så. Ja, det är okej. Okay. Ja, det är awesome alltså. Riktigt awesome. Då ska vi se vad vi har här för någonting. Vi har en... Oh, Totodile! Och sen har vi... Oh, Jigglypuff! Alltså, dude! Alltså, de här korten är ju fantastiska! Än en gång faktiskt bra skick på dem! Alltså, det är extra roligt när det verkligen är bra skick på dem också. Kolla på dem! De är ju för fina liksom. Herregud, jävla bra family då alltså. Shit! Och det var det. Tack så sjukt mycket, Ville och Melvin! Tack! Kings alltså. Vi fortsätter. Så var det här paketet. Och det är då från William Velén. Velén. Vad är ditt problem? Nu kör vi. Här har vi grejer, det kan jag säga dig. God damn. Oh, jäklar. Vad häftigt. Oh my god, här har vi. Alltså det är för mycket grejer. Pokémon on TCG K 4 1. Alltså shit, kolla klistermärket. Undrar vad det är för Pokémon. 3. Oj oj oj. GX Ultimate Hollow. Den här bilden var ju inte helt fel på Rayquaza här. Platinum Supreme Victors. Jäklar vad häftigt. Och få tag på den. Den var ju fan cool ju. Den var riktigt cool. Nu ska vi se. Nu har vi fått ett litet brev här. Eller inte ett. Vi har faktiskt 3 stycken. Jag ser om vi får det i rätt ordning här nu då. Nu ska vi se. Hej PFM. Här är korten. Hoppas du gillar det. Detta är mer speciell än den förra fanmail. Dessa heter det. Dessa kort är bomb. Yeah man. Vänligen Näs hälsningar William Verén. Ja shit. Sen har jag sida 2 här. Några frågor om vad du gillar. Ditt favoritkort från Jungle. Oj. Mitt favoritkort. Det var en bra fråga. Mitt favoritkort från Jungle måste vara typ antingen Flareon eller Scyther är ju också en klassiker. Men Flareon är så galet snygg. Jag tror Flareon. Jag får nu säga Flareon faktiskt. Alltså det är ju... Oh, det är så snyggt, det är klassiskt. Alltså det är så fint. Snorlax också nice. Men det är svårt. Bra fråga dock. Ditt favorit av alla Neo-sätten. Okej, mitt favorit är Neo. Det måste nog vara Destiny. Helt klart. Destiny eller Revelations tror jag är favorit. Men Destiny. Destiny är så jävla nice. Det finns sjukt fina kort och... Alltså allt det sättet är bara guld alltså. Vem skulle du välja? Vem skulle du välja av Chimchar eller Pip? Piplup eller Turtlewig. Då hade jag tagit Piplup. För att liksom, han är söt. Och söt liksom. Jag tror, ja men det hade jag valt helt ärligt. Sen har vi då den sista här noten då. Och där står det så här. Skulle du vilja byta med mig? Ja, nej. Öppna korten först innan du svarar. Okej, då går vi tillbaka det sen. Så då kör vi här först då. Nummer 1 här. P5 står det på också. Det är ju fantastiskt. Nu kör vi. Nu ska vi se vad vi har här. Oh, nej men kolla på detta. Här har vi grejer. Inga jävla fotbollskort inte. Nej, här har vi riktiga grejer. Hockeykort. Det här var ju lite roligt faktiskt. Kolla de här. Hoppas det är fokus och sånt. Ja, det är bra. Alltså, kolla. Nu är det helt fel lagen så länge va? Frölunda. Usch, nej det tycker vi inte om. Åh, kolla den. Gamebreaker. Det här var jävligt coolt alltså. Det här måste jag säga. Det här var lite häftigt. Det var roligt. Tack så mycket. Kör vi då andra paketet här. Looking good. Väldigt spännande. Få ut dem här, det var jävla svårt. Oj, vad är detta? Oh, de är sliva. Oh, jävlar. Alltså, kolla den här sliven. Den här sliven är ju sjuk. Så snygg. Seriöst, så jävla cool. Så en pokeball. Oh, look at that, so classics. All right, vi går igenom dem. Oh, shit. Det här var riktigt bra fanmail alltså idag. Alltså, shit, kolla där. Ditto här. Alltså, det kortet är ju så snyggt. Och så Pikachu där alltså. Oh my god. Oh, Pikachu igen. Från toppserien. Oh, de är så fina. Oh, yes. Ja, Raichu. Oh, vad nice. Yes, det här. Nu blir jag jävligt. Oh my god, gåshud. Oh my fucking god. Are you kidding me right fucking now? Right fucking now. Alltså mina damer, vet ni vad det här är? Nej, det vet ni inte. Jo, det är klart ni vet det. Det här är Black and White's Legendary Card. Nej, jag bara ska. En Secret Rare Pikachu. Oh my god. Alltså skojar du, det här var det sjukaste. Oh my god, vi är inte ens färdiga. Ah! Ah! Ah!
Look at that! Holy shit, den first edition japanska Ampharos EX! Dude! What the fuck? Så episkt! Det här är sinnessjukt ju! Det här är inte sant. Det här är för bra. Det här är för bra! What the fuck, dude? Amazing! Holy damn! Alltså, William, alltså... Herregud, det där var alltså... Vilka kort. Helt sjukt. Nu kör vi tredjan också. Tredjan, herregud. Ni märker, så mindblown blir jag att jag kan inte prata längre. Nu kör vi tredje här också. Shit, alltså. God damn. Jo, sjuka kort för fan. Oj, oj, oj. Här har vi bra grejer. Det känner jag på mig. För det här är liksom toploadat och allting. Okej, mina damer här, ska vi vända. 1, 2, 3. Aj! Nej, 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 nej. Oh my god. Alltså, va? Va? Oh my god, mina damer här. Umbreon. Alltså va? Alltså skojar du med mig? En fucking Umbreon GX Secret Rare Rainbow. Nej alltså shit vad häftigt. Alltså William, alltså dude, I fucking love you homie. Fy fan vad häftigt. Wow. Alltså kan vi ens fortsätta? Det här är för bra. Alltså my god. Walla bror. Det här är för bra. Vi har fjärde paketet också. William, du, alltså det här är bland det sjukaste jag har fått någonsin. Oh nej, vad häftigt. Nej, du driver med mig. Oh my god, dude. Look at this. Oh fuck alltså. Snälla säg att alla dessa funkar också. Oh, oh my god. Oh shit. Nej, vad coolt. Alltså funkar alla dessa så, oh my god. Alltså om detta funkar, oh my god. Alltså jag, nu är jag helt till med här. Alltså det kan jag säga. Skojar du med mig? Kolla så många kodkort. Wow. Det är liksom old school här också. Kolla. Oh my god. Dude. Oh, det här har varit det bästa. Alltså okej, nu ska vi se. Nu går vi tillbaka den här lappen här nu. Vill du byta? Ja, nej. William, för det här fanmailet, ja. Helt klart vill jag byta. Det ska vi absolut lösa. Det är bara kontakta mig på Instagram och skriv där så fixar vi någonting. Det här var helt sjukt. Vilket jävla fanmail alltså. Liksom kolla det här. Det här är, tack så sjukt mycket verkligen. Alltså mind blown. Vilka häftiga kort och så hockeykort och allting. Ja, det här var häftigt. Det här var amazing. Wow. Okej, vi går vidare. Nu har vi två stycken paket kvar. Och det här paketet ser väldigt spännande ut. Det är liksom tejpat, det är buckligt och det är lite så här spännande. Lite läskigt också samtidigt. Men vi får se vad som finns inuti här. Oh! Oh shit, oh look at that. Oh shit, oh jävlar, han tar aldrig slut. All right. Vi har då Steam Siege och Sun and Moon koder. Tack för det, awesome dude. Ska vi se, all right, nu ska vi se vad vi börjar med här. Gott och blandat, öppna först. Fyra. Oj oj oj, här är jag, öppna sist. Lite boosters, öppna andra. Warning trainers, 3, 4, 5. Så där har vi det. Åh, oh, kolla Mewtwo där, alltså dude. Var det Jumbo-kortet på Mewtwo EX där? Inte helt fel. Look at that bad boy. Sjukt awesome kort alltså. Lägger vi det där och sen har vi Note. Så let's see vem det är från och sådär. Nu ska vi se. Okay, here we go. Hej, jag heter Isak och är 13 år. Isak, hej på dig och shoutout till dig. Jag har samlat Pokémon-kort i cirka ett år och har samlat ihop 1253 Pokémon-kort. Imponerande. Också väldigt imponerande att ha exakt koll liksom. 1253. Liksom inte 1552. Nej, 1555. Ja, ni fattar. Så jag tycker det är lite mycket, så här får du lite. Älskar dina videos och hoppas du njuter av dem. Kodkorten är inte använda. Awesome. Tack så jättemycket Isak. Sjukt snällt av dig verkligen. Roligt också att du börjat samla på Pokémon och sådär. Jag hoppas att, det är fortfarande, att du fortfarande gör det. Då ska vi säga här. Då börjar vi med det första här. Gott och blandat. Det tycker vi om alltså. Det är så här. Det är som en Piggelin i sommaren va. Det går aldrig fel alltså. Kör vi. Petili. Vi har en fake fungus. Åh jävlar. Lägger vi tiden. Paras. Vi har Wurmple. Från den här. Fake Joltik. Jo. Electric. Binacle. Det här är. Alltså det är. Binacle är typ den fulaste Pokémon någonsin. Alltså på riktigt. Minchino. Vi har Sparrow. Vi har Wishmer. Vi har Meowth. Crabrawler. Sen har vi Alolan Diglett. Vi har Gothita. Vi har Marini. Sen har vi. Binacle. Alltså Binacle är ju inte nice. Helt ärligt. Lite boosters. Öppna. Okej. Okay, nice. Vi ser vad det är för booster. Packs då. Ah. Oj, oj, oj. Har vi lite booster packs där. Okej, som man har sparat ihop då. Nice. Och då har vi då Fates Collide. Vi har en Ancient Origins. Vi har Evolutions. Charizard. Steam Siege. All right, two Evolutions. Sun and Moon. All right. Och så Royal Skies. Så har vi då lite fina boosters i fin kvalitet. Så det är lite roligt ändå ju. Det är sånt som kan vara jävligt kul sen för er som samlar nu. Att kolla tillbaka på sen när ni blir lika gammal som jag. Då är det lite roligt att ha sånt. All right, då kör vi i tredje här nu då. Och då står det Warning Trainers. Det är lite så här riskfyllt.
Men hoppas det på lite full arch trainers där då. Eller hur? Har vi en böjd ske där. Special charge. Oh, nice. Reverse där. Inte helt fel liksom. Oh, nice. Här har vi grejer. Ja, det här behöver min flickvän ju. Floral crown. Alltså om du inte tar för illa upp så ska jag fan ge det till henne. För hon söker detta och det är sista kort hon behöver det sättet. Så den lägger vi undan till henne. Det var ju roligt, fan vad, det var häftigt. I alla fall, mega turbo, timer ball. Oh, en how i reverse, full heal, reverse. Brock, ja men brockili. Super po, brock igen. Han är ju, ja, man kan aldrig få. Oh, en fake Gardevoir, den tar vi. Professor Oak, Slowbro, Rayquaza Spirit Link, Alakazam, Pokeball. And that's it. Men det här var ju lite roligt. En fucking Floral Crown. Den är bra i TCG också. Helt ärligt. Kör vi då färdigt. Öppna fyra står det bara. Så att det liksom inget speciellt där. Alltså just på själva stilen där. Men vi får se. Kör vi då Dewgon. Cloudy. Ark. Från. Nej fan, jag trodde det var baset först. Men det var det. Absolut Hollow. Absolut. Fan vad nice. Hollow där. Kul. Sen har vi en fake Wheelie. En fake Ampharos. Fake. Staraptor. Taurus. Det var lite troligt. Sen har vi en fake Noctowl. En Magneton i reverse. Den var nice. Den var riktigt nice. Faktiskt. Kanske till och med att jag behöver den till mitt sätt. Så det är väldigt roligt. Poliwrathy Hollow, dude, look at that. Den var snygg alltså. Inget kort som jag har heller, så det var lite roligt faktiskt. Tackar för det. Arcanine Reverse, den var ju fan snygg alltså. Look at that bad boy, look at that. Sen har vi Staria och sen har vi Kabutops. Trevligt, trevligt. Då har vi det sista här, öppna sist. Master of Pokemons. Fina saker. Okej, nu gäller det. Han skojar inte. Nej. Här har vi de riktiga grejerna. Har vi då en Black Kyurem i Hollow. Så snyggt kort. En Gyarados Hollow. Jäklar från Evolutions. Satan. Som en Dustox. Vad gör du här typen? Hitmonchan. Alltså du, det här fanmailen. Oh my god. Regirock promon. Det kortet är så snyggt. Alltså det är så underbart att öppna upp fanmails igen. Speciellt också när det är så här underbara grejer som är skickade. Det är ju, man blir ju så varm i kropp. Shit, alltså spoilers eller vad. Fy fan, har vi en fake, men fuck that. Fuck den här faken, väck med den. Och sen har vi fake Jirachi också, väck med den. Men dude, en Alakazam full art. Oh my god, jäklar. Wow, en Alakazam full art, alltså dude, amazing. Helt jävligt otroligt, det här var ju stört. Tack så jättemycket för det här. Så, alltså, amazing. Isak, tack så jättemycket. All right, mina damer här, då har vi ett kvar. Och det här är brunt. Och det står här uppe. David Ringfors, tror jag. Något sånt, David är i alla fall. Så vi får se här vad lille David har skickat här då. All right, då ska vi se. Har vi någonting där? Note, P5 best, öppna sist, öppna först. Okej, okay. Och så note där, och så kör vi nu. Då ska vi säga, hej P5, jag slog ihop några booster packs. Vi har två som är vanliga boosters, sen har vi ett starter pack med några starters i sig. Sen ett random med massor kort tror jag. De fyra får du öppna när du vill, men sen har du Charizard paket öppna. Alltså shit. Öppna det sista. Sorry för har skrivit, men hoppas du gillar korten. För har skriven. Jag fattar ingenting. Men hoppas du gillar korten. Bästa P5. Och sen har vi då mitt försök på att rita. Och det är ju Snorlax. Det ser vi ju. Och det är då från David där. Och så ska vi säga shoutout kort. Okej. Instagram. Och där har vi då hans Instagram. Ser ni den där? Bra, då kan ni följa honom där om ni vill det. Då ska vi se, öppna först, varning. Kort innan det där ramlar av. Jag vet inte vad det står, tyckte jag. Men vi kör igång. What the fuck? Ja, jag tänkte väl, jag trodde först det var booster packs. Alltså som var liksom förseglade. Men det är det inte, det är bra. Shit, blev nästan bara what? Okej, vi börjar med Vinsar här då. Från då Generations. Baksidan där, men, och de är ju öppnade sedan innan. Så han har lagt in lite customs där antar jag. Men vi kör. Nu gör jag säkert helt fel, jag skulle säkert börja med något annat. Men vi kör. Skarmory, last Remover Trainer. De här är fina Heartgold här. Sen har vi Pokémon Communication. Persian i reverse. Sen har vi även en Taurus. Inte helt fel början på ett paket om man säger så. Kör vi den här Primal Clash. Fan, länge sedan man öppnat Primal Clash boosters alltså. Den här var snygg. Var det Papita? Sen har vi en Wurmple. Väldigt skadat här. Koffing. Yamask. Jaman. Emolga. Sen har vi en Carvine i reverse. Sen har vi ingen mindre än Nidoqueen. Pikachu! Vad bjuder du på? Pika!
En lite cool attack, Fireworks. Cyndaquil och Charmeleon, Chikorita. Pignite i reverse, och sen har vi då en Squirtle i reverse. Det här kortet är väldigt, väldigt fint. Sen, oh nice, vi har en Snivy. Nice dude, look at that. Nice eller nice? Snivy eller Snivy? Ja, det var nice, det var nice. Och så har vi då Blastoise som avslutning här på första paketet här, ska vi säga. Joltik, vi har Caterpie, Rufflet. Den var lite cool då. Nattu, sen har vi Timpole, Dragonair, så jävla nice. Dragonair. Herregud. Magneton, Rattata och en Staryu. Öppna sist då. Då är det sista här från David. Let's go. Oh, Charizard. Ska vi se vad Charizard bjuder på. Oh, bra början här. McDonald's. Har vi då McDonald's promot här? Och så kör vi här. McDonald's. Benette. Nice. Vi har Dustox. Jinx. Nu håller vi komma på dörren. Nu snabbar vi upp det lite. Golurk. DNC Reverse. Sen har... Oh, nice! En Sylveon full art. Dude, look at this card. Det här kortet är riktigt jävla nice. Oh my god. Så nice, dude. Tack så jättemycket David. Look at this card. Mina damer och herrar, nu håller denna kameran på att dö, så vi måste avsluta så snabbt vi bara kan. Jag vill tacka er så hemskt mycket för att ni har kollat på videon. Jag vill tacka alla som har skickat in. Och tack för all kärlek, tack för alla tummar upp. Ni är bäst i hela världen, helt ärligt. Vi har de bästa fans jag älskar. Det här var allt jag får Pokémon mästarna den här gången. Ha det nu bra och glöm inte att fånga dem alla, för det här Pokémon mästarna kommer dö snart som sagt. Ha det riktigt bra, så som alltid i nästa video. Brofist när det är PewDiePie, bara skoja, hej. Hej på dig. P5 is out. Peace. Kungliga fanmails, kungliga. Nu dör kameran, hej då.